Alla generationer möts i församlingen. Barn, unga, medelålders och gamlingar som jag. Det älskar jag. Hit välkomna och dela glädjeämnen och sorgen med andra. Men också mina tvivel. Vi leker, det gillar jag. Och kyrk fick att det också är gott. Jag älskar att lära känna Jesus tillsammans med andra. Jag älskar att Torskyrkan är en plats med så mycket taggade människor som bara älskar Jesus. Korskyrkan är en församling där man får vara sig själv. Där olikheterna får berika. Det är skönt. Korskyrkan är en plats där jag kan drömma tillsammans med andra om vad Gud kan göra i vårt land. Jag älskar när människor kommer tillsammans och tillber helhjärtat. Det får jag göra här tillsammans med en massa härliga människor. Här får jag ge upp livet som Gud har gett mig. Och får se hur Gud förändrar hjärtan i Stockholm. Vi är en kyrka som vill se mer av Guds rikes närvaro i Stockholm. Tillsammans med vi upptäcka bredden, längden, höjden och djupet av Jesu kärlek. Vi lever ut den kärleken. I vana. Tillsammans får vi älska Stockholm. Och sprida budskapet om Jesus. Hej och varmt välkomna idag till gudstjänst här i Korskyrkan. Ni får jättegärna komma in och sitta långt fram också. Går jättebra så att vi känner att vi verkligen är nära varandra här. Roligt att ni är här på den här vackra soliga dagen på en långhelg. Fint att ni har tagit er hit. Och vi ska få prisa Gud tillsammans. Vi kommer få höra predikan av Oliver Sivon, en av våra pastorer. Och jag kommer börja med att läsa en bibelvers från Galaterbrevet 3:26-29. Alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Alla ni som blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Här är inte jude eller grek, slav eller fri, man och kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Och om ni tillhör Kristus är ni avkomlingar till Abraham, arvingar efter löftet. Så alla har vi samma del av det löfte som Jesus ger oss. Av evigt liv, av att ha en relation med Gud. Att få vara inför hans tron, och vi får vara det den här dagen, den här stunden. Så vi bara välkomnar er in i det. Ska bara också säga, om ni inte pratar svenska och vill ha tolkning till engelska finns det hörlurar längst bak och tolk som tolkar hela gudstjänsten för er. If you need translation in English, there are headphones in the back. Så tänk att vi står upp tillsammans och prisar Gud. Ja, Åsa Engdahl heter jag. Oj. Vi ska börja med en sång som heter Vi är här samlade tillsammans. Och det är just det idag, temat enhet, inkluderande tillsammans. Och det tycker jag är fantastiskt. Men jag vill inte att vi ska bli en klubb för inbördes beundran. Utan vi har ett större uppdrag än så. Och det är att människor
här och utanför våra lokaler ska få lära känna Jesus. Men vi börjar tillsammans. Namnet Jesus.
Jesus. Sjung Jesus ifrån bergen, Jesus där du bor, Jesus mitt i mörkret inför varje fiende, Jesus för familjen, jag sjunger ut ditt namn, Jesus. Sjung Jesus, Jesus ifrån bergen. Jesus där du bor, ja Jesus mitt i mörkret inför varje fiende, Jesus för familjen, jag sjunger ut ditt namn, Jesus. För ditt namn är mäktigt, ja ditt namn är mäktigt, ditt Jesus ger liv. Tack Jesus för att oavsett våra omständigheter, det vi kommer hit med idag, det vi bär på, det vi lever med, det vi gläds över och det vi kämpar med, Gud, det kan du vända från mörker till ljus, från liv till, från död till liv. Jesus, tack för att vi får ropa, vi får sjunga, vi får gråta ditt namn, och vi, i glädje rop får vi ropa ut ditt namn, Jesus. Jesus, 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 Jesus,
tillbedja. Vi vill lyfta våra händer. Vi vill upphöja ditt namn. Vi vill ge dig ära och tillbedja. Vi vill lyfta våra händer. Vi vill upphöja ditt namn. För du är stor. Du är stor. Tack Jesus för att vi får mötas här. Tack för att du är så stor och att samtidigt så kommer du oss till mötes den här söndagen. Och tack för att vi får samlas här i ditt namn. Tack för att du fortsätter att leda den här gudstjänsten. Amen. Ni kan få stå upp faktiskt. Det är så att en av församlingens medlemmar har fått sluta sitt liv på jorden. Ingrid Östling gick bort den 28 april 2024. Hon föddes den 20 augusti 1932 i Finspång och döptes den 27 februari 1942 i Betel i Östersund. Och hon blev medlem här i Korskyrkan 1955 och hon var gift med sin man Ivar
som avled förra året. Och Ingrid, hon sörjs främst av barn, barnbarn och barnbarns barn. Och begravningen kommer ske här i Korskyrkan på fredag klockan 14. Och vill du vara med så kan du anmäla dig till Halldorfs begravningsbyrå. Och Jesus, han säger så här: känn ingen oro, tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Vi ber tillsammans. Livets Gud, tack för att livets gåva och våra dagar på jorden här. Tack för nåden och kärleken som följer oss från livets början till livets slut. Och idag tackar vi dig för Ingrid. Tack för all den kärlek som hon fick ta emot från dig. Och tack för att du tar emot henne i din famn. Och tack för all den kärlek som har strömmat genom hennes liv till många andra. Låt henne få vila i din glädje. Välsigna och bär de närmaste i deras sorg. Och låt oss alla leva beredda för vårt eget uppbrott från detta liv. Vi ber så i Jesu Kristi namn. Amen. Så varsågoda att sitta ner. Och är det så att ni vill vara med och ge en gåva, så kan man swisha eller ge via bankgiro som kommer komma upp här lite senare till Korskyrkan. Och så skriver mig till minne av Ingrid Östling, så kan ni vara med och ge en gåva. Och när vi möts så här som församling så får vi dela både glädje och sorg. Vi får följa varandra från början till slutet. Och vi ska nu få möjlighet att välkomna några nya till vår gemenskap. Så jag ber att Tina, Daniel och Marcus Eriksson kommer upp. Ni kan väl ge dem en varm applåd. Så får ni titta extra noga på dem. Och så för att man ska veta vem av er som är vem av dem jag sa, så kan ni få presentera er. Vad heter ni och vad gör ni imorgon klockan 11? Jag heter Marcus. Och det jag gör imorgon klockan 11 är nog att jag sitter och äter lunch i skolan. Jag heter Daniel Eriksson och imorgon klockan 11 så är jag på väg till en kurs faktiskt. Och jag heter Tina, svårt att gissa. Imorgon klockan 11 så delar jag ut mediciner. Det är alltid så, man får alltid följdfrågor, så det lämnar en ändå med mer nyfikenhet. Det är bra. Vad skulle ni göra om ni hade en helt ledig dag? Hur skulle den se ut och så? Jag skulle tro jag spela fotboll med mina kompisar. Lite, ja. Så, och äta glass, såklart. Ja, okay. Ja, jag skulle nog ta en god frukost och sen skulle jag nog slå mig ner i skuggan och läsa en bok, tror jag. Det är något som jag skulle tycka är härligt att bara få försvinna i ett tag. Om jag inte hade några måsten, då skulle jag, som du sa, äta en god frukost under parasollet i värmen. Och sen skulle jag måla en tavla. Vi får utbyta glassmaker sen, tror jag. Jag vill höra vad du har för favorit. Och ni har ju gått hit till församlingen ett tag, så att en del kanske förhoppningsvis känner igen er. Och för andra så är ni nya. Men hur kommer det sig att ni nu har valt att vilja bli medlemmar i den här församlingen? Nej, men jag blev välkomnad på ett schysst sätt, tyckte jag. Och det var någon speciell värme som jag kände faktiskt. Som inte finns, tror jag, i alla kyrkor. Ja, men det stämmer. Vi har gått här under en längre period. Men vi har ju velat att hela familjen ska trivas.
Och då är det väldigt viktigt att både de som är vuxna och de som är lite yngre trivs. Och vi känner att vi har hittat hem. Och just den här värmen, den här atmosfären som är bara när man kliver in i lokalen, den är väldigt påtaglig. Och det är en kärleksfull församling med mycket bön som ligger i det här. Så vi har hittat hem. Men jag kan väl ge ett exempel. Om man kommer hit och inte har sina vänner precis bredvid sig så spelar det ingen roll, för att man känner att man är hemma och att man inte är ensam. Ja, det är värt applåden. Fint. Ja, tack så mycket för att ni delar med er och så. Jag vill läsa ett bibelord från första Korintierbrevet 12, där det står om församlingen. Och jag läser från vers 12, det står så här. Kroppen är en och har många delar, men trots att kroppens alla delar är många, utgör de en kropp. Så är det också med Kristus. I en och samma ande är vi alla döpta för att höra till en och samma kropp. Vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Och vi alla har fått en och samma ande utgjuten över oss. Och sen vers 24 och framåt. Men Gud har satt samman kroppen och gett de ringare delarna större heder för att det inte ska bli splittring i kroppen, utan att delarna istället ska ha samma omsorg om varandra. Om en kroppsdel lider, så lider alla de andra delarna med den. Och om en kroppsdel blir ärad, glädjes i alla de andra delarna med den. Ni är alltså Kristi kropp och var för sig delar av den. Så nu när ni blir medlemmar i den här församlingen så är ni med era olika kroppsdelar blir en del av den här församlingskroppen. Och ni behövs och är viktiga, och vi vill att ni ska få känna det och att ni ska få växa och blomma i den här gemenskapen är vår förhoppning. Och också att vi får dela både glädje och sorg tillsammans med er och så. Och en av värderingarna som vi i församling har är att vi har en vägledande kultur där vi säger att nu är inte ditt liv längre din ensak. Och ni kommer forma oss och vi kommer forma er, och vi tillsammans förhoppningsvis ska få bli mer lika Jesus och få följa honom där vi går i vår vardag. Och för er som är här och inte ännu har blivit medlem i den här församlingen eller någon annan församling, så vill vi uppmuntra er att våga liksom slå er ner någonstans, hitta ditt andliga hem, oavsett hur länge du befinner dig här eller hur länge du blir kvar, så slå dig ner någonstans. Nu ska Sofia få dela ut rosor till er här. Så att ni andra ser och känner igen dem på fikat och kan prata med dem och fortsätta ställa frågor om glass, böcker och vad du målar för någonting kanske. Ja. Och vi kan väl sträcka ut våra händer så ber vi och välsigna dem. Så tack Jesus för familjen Eriksson. Tack för att de är en del av vår gemenskap här. Och vi ber att vi ska få välkomna dem med öppna armar. Och att få liksom, att det här ska få vara en plats där de både får växa och få dela med sig av dem de är och det som du har gett dem. Och vi ber också att du liksom låter din ande få väcka till liv gåvor som de har och som kanske har varit vilande. Att det får ta sin plats här i den här gemenskapen. Och att vi också får finnas till för dem, stötta och uppmuntra och gråta tillsammans när det behövs. Tack för att vi blir en vackrare kropp tillsammans med dem. Så vi ber så i Jesu namn. Amen. Tack så mycket. Tack. Vad härligt att vi delar alla livets delar tillsammans här. Och att det finns plats för alla åldrar också. Vi har ju många barn här och nu är det dags för er att få gå till era samlingar. Nu måste jag fuskla här. Skattkartan 2-4 år, skattkistan 5-7 år och skattjakten 8-12 år. Så får ni gå bak via dörren där, så finns ledare som fångar upp er.
Så jag ber en kort bön för er. Jesus, jag ber för alla barnen och tackar dig för att du älskar dem och att du ser dem. Jag ber att de ska få riktigt bra samlingar där de är och få lära sig mer om dig. I Jesu namn. Amen. Kom prisa Gud. Och vi är en församling som bygger upp det vi är tillsammans, vilket också betyder att vi finns också till för att vi alla delar med oss av det vi har, både det vi kan göra och med att lära känna varandra, men också med att ge av de tillgångar vi har. Så att nu blir det tillfälle att få ge en gåva, och det finns bankgiro och Swish som kommer upp bakom här. Om man har kontanter med sig och vill ge via kontanter så går det att göra på fikat efter gudstjänsten, och då är det i Linnésalen finns det en liten box för det. Så ber vi för de gåvor som samlas in. Herre, vi tackar dig för att du kan välsigna och göra något stort av det lilla vi kommer med. Precis som pojken i Bibeln kommer med fiskar och bröd, och du kan välsigna det till att bli mycket mer än det som det var från början. Tack Gud för att vi får också med tro ge till församlingen och lita på att du kan göra någonting gott av det. Och att vi inte ger förgäves, utan det får verkligen bli till välsignelse och till glädje. Ber om glädje för de som ger och att du kommer med din välsignelse över oss. I Jesu namn. Amen. Då kommer vi till lite informationsdel innan vi går vidare till predikan. Det är inte så jättemånga punkter idag. Och vi har församlingsmöte nästa söndag, den 19 maj. Direkt efter gudstjänsten, så alla medlemmar här i församlingen får då stanna kvar och ja, då har vi församlingsmöte, pratar om olika beslut och sånt. Sen så ska Oliver få berätta lite grann om vad som händer helgen den 24 till 26 maj. Ja, exakt. För vad blir det? Inte nästa helg, men nästa om 2 veckor så kommer vi dra iväg på en unga vuxna helg. Ett läger för alla oss som befinner oss där någonstans i åldern mellan 18 och 35, brukar vi säga. Det här är en helg där vi får komma iväg. Det brukar vara underbart liksom, sätt att få lära känna nya människor, få lite mer tid att samtala med varandra, få be och lovsjunga tillsammans och få landa på en plats liksom, i naturen där vi kan få njuta förhoppningsvis av det här härliga sommarvädret också. Så jag vill bara uppmuntra dig, för sista anmälningsdagen är nu på onsdag. Så att anmäl dig nu innan det är för sent till den här helgen och åk med oss till Björkenäsgården som ligger jättevackert vid Hjälmaren utanför Örebro. Vi kommer samåka dit, så var inte orolig om du inte har en bil, utan vi löser det tillsammans. Härligt. Yes. Då tänkte jag bara be för dig innan du predikar. Tackar dig Herre för Oliver, för det ord som du har förberett och som han ska få dela med oss idag. Och jag ber Gud att din ande får vägleda honom, att du ger honom den vishet som behövs och klarhet. Och ber för våra hjärtan och öron att öppna sig för att ta in det som du vill säga. Jag ber att det som kommer från dig får stanna kvar Gud, att det som är mänskligt får rinna av. Yes. Och att du får välsigna den här predikan och den här stunden. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack. Titeln för dagens predikan är inkluderande gemenskap. Och jag tänker att det är så mycket i våra liv som handlar om det här sökandet efter acceptans, sökandet efter kärlek och bekräftelse. Några uttryck på det här, bara från mitt eget liv. Jag minns i mellanstadiet hur jag liksom strategiskt och noggrant planerade för att räcka upp handen vid precis rätt tillfälle för att kunna liksom säga de där roliga skämten så att skratten skulle eka i klassrummet. Kanske till lärarens liksom irritation. Och jag minns när jag började gymnasiet hur liksom hela garderoben byttes ut
på kort tid. Det finns nog ingenting, ingen person som byter ut sin garderob lika snabbt som någon som börjar ettan på gymnasiet. Det kanske är fler som känner igen sig i den. Men det där försvinner ju inte med åldern heller. Jag pratade med någon kompis här för några månader sedan som berättade att hon hade börjat ett nytt jobb. Och på det här jobbet så skulle man liksom klä sig snyggare än kunden. Så hon behövde byta ut hela sin garderob och köpa massa blazers. För det var liksom varje dag skulle det vara kavaj och så här slips typ. Och det finns ju också kristna varianter på det här. Jag vet att när jag var någonstans där 19 år, 18 kanske, så hade jag börjat läsa Bibeln väldigt mycket. Och det fanns ju också en tanke att om jag bara markerar allt jag läser i olika färger, så kan det ju uppstå en sån här rolig situation att man liksom kanske hamnar bredvid en snygg tjej eller ni vet, så här, bredvid ett coolt gäng i kyrkan eller på en konferens. Och så ser de, wow, här är en kille som har läst sin bibel. Hela bibeln är liksom färgmarkerad. Nu är inte den här det, den gamla. Så vi är inte skonade från den ytligheten heller kanske i kyrkan alltid. Utan det finns någonting väldigt mänskligt i att blickar söker blickar. Vi söker efter bekräftelse. Och egentligen så handlar det om en jakt efter att få vara med. Att få bli inkluderad. Men för många har upplevelsen av kyrkan varit exkluderande. Det finns sådana erfarenheter. Det kan låta så här. Jag blev tillsammans med en kille utanför kyrkan och slutade få frågor om att hjälpa till. Eller jag kom ut som homosexuell och folk slutade prata med mig. Eller jag kände mig aldrig hemma i kyrkan för jag stack ut så mycket i min klädstil och mina intressen. Eller jag klarade inte av att vara singel och utan pengar i ett sammanhang där alla verkar vara lyckliga och framgångsrika par. Och tidigare i kyrkans historia, frikyrkans historia, så har det handlat ofta om regelrätta uteslutningar. Men idag kanske det snarare handlar om en upplevelse av utfrysning eller bara väldigt tydliga normer och ramar. Och jag tänker att även om du sitter här inne och inte känner igen dig i den här typen av erfarenhet av att ha varit nära att lämna kyrkan eller lämna kyrkan, så tror jag att de flesta av oss kan känna igen oss i den här känslan eller erfarenheten, brottningen av att känna sig annorlunda och ibland utanför. Och ibland är det mycket i vårt eget huvud också. Den inre ensamheten kan ibland vara väldigt kvävande trots att liksom, till ytan ser ut som att jag har massa vänner. Så vi vet inte vad folk bär på. Jag pratade med en man här i veckan i våra lokaler som sa det att jag tycker inte om grupper, sa han. Därför att i en grupp så exkluderar man andra och det blir ett tydligt vi och dem. Och det spelar ingen roll vad det är för typ av grupp. Utan det kan vara det är samma i liksom fotbollslaget, i en supportergrupp. Det är samma i liksom på Södermalm bland musiker. Det är samma sak i kyrkan. Och jag funderar lite på det där han sa. Och jag tänker att det kanske ligger någonting sant i det. Att någonstans för att kunna forma integritet och identitet som grupp så sätter vi upp ramar. Vi sätter upp stängsel. Men min fråga lite grann in i det här är, finns det ett annat sätt att bygga enhet? Finns det ett annat sätt att behålla också sin integritet? För det är jätteviktigt. Och vi ska gå in och läsa från första Korintierbrevet kapitel 1. Det är Paulus som skriver ett brev till kyrkan i Korint. Och då är ju det här en församling som är precis i början av att forma en kristen identitet. Eller hur? Det här är i början av kyrkans historia och det finns många saker som Paulus behöver läxa upp den här församlingen för. Han har fått höra att det finns splittring i församlingen och vissa säger att de tillhör Paulus medan andra säger att de tillhör Apollos eller Petrus eller någon annan. Och i den här konflikten mellan olika parter och grupper så verkar det också finnas en enorm liksom stolthet, brist på ödmjukhet. Och lyssna då på vad Paulus skriver. Från vers 18. Ordet om korset är en dårskap för dem som går förlorade. Men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Det står i skrivet. Jag ska göra slut på de visas visdom och förkasta de förståndigas förstånd.
Var är de visa? Var är de skriftlärda? Var är den här världens debattörer? Har inte Gud gjort den här världens visdom till dårskap? När världen inte genom sin visdom lärde känna Gud i hans vishet, beslöt Gud att genom den dårskap vi förkunnar frälsa dem som tror. Judarna begär tecken och grekerna söker vishet, men vi predikar Kristus som korsfäst. För judarna en stötesten och för hedningarna en dårskap. Men för de kallade, både judar och greker, predikar vi Kristus som Guds kraft och Guds vishet. Guds dårskap är visare än människor och Guds svaghet är starkare än människor. Bröder, se på er egen kallelse. Inte många av er var visa på världens sätt. Inte många var mäktiga, inte många förnäma. Nej, det som för världen var dåraktigt utvalde Gud för att förödmjuka de visa. Och det som för världen var svagt utvalde Gud för att förödmjuka det starka. Och det som för världen var obetydligt och föraktat och inte fanns till, det utvalde Gud för att tillintetgöra det som fanns till. För att ingen människa ska berömma sig inför Gud. Tack vare honom är ni i Kristus Jesus. För oss har han blivit vishet från Gud, rättfärdighet, helgelse och återlösning för att det ska bli som det står skrivet. Den som berömmer sig ska berömma sig av Herren. Och tack Herre att du bara andas, blåser på ditt ord och gör det levande för oss idag. Kommer din nåd i Jesu namn. Amen. Skulle jag kunna få min vatten där? Tack Anna. Tack. Jag tänkte sjunga en sång. Tack till teknikteamet som står ut med mig så här. Spontana idéer. Trubadur. Tack, Andreas. Det var bara tokar och dårar som lyssnade på dig först. Det var slavar och skökor och ogärningsmän. Och då var ditt rike som störst. Det var bara enkla själar och själar av undantag. Sen byggdes det katedraler och kyrkor av alla dess slag. Och då var ditt rike som störst. Och påvar det kom och präster som tvistade om vart ord. Du fällt på din korta vandring på denna bullrande jord. Men tokar var det och dårar som lyssnade på dig först. Det var innan ditt rike blev kartlagt och då var ditt rike som störst. Ja, tokar var det och dårar som lyssnade på dig först. Det var innan ditt rike blev kartlagt och då var ditt rike som störst.
jag då var ditt rike som störst. Det var en dikt av Nils Wellin som pappa har tonsatt. Jag tänker mig att Paulus skriver till församlingen i Korint: hej, glöm inte, ni är bara tokar och dårar. Ni var bara tokar och dårar. Om det inte vore för Guds kallelse i Jesus Kristus. Bröder, se på er egen kallelse, skriver han i vers 26. Att vara kristen, det aldrig handlat om att vara lyckad, framgångsrik, att ha ett uppfyllt diverse krav och förväntningar. Sure, vi har blivit kallade, utvalda av Gud, men inte på egna meriter. Det har aldrig handlat om egna meriter. Tvärtom, det är just på grund av vår svaghet, just på grund av vår ödmjukhet som vi överhuvudtaget kan närma oss Gud. För det är korset som har blivit vår räddning. Och kyrkan är en gemenskap av de kallade, inte de färdiga. Vi har inte vår tillhörighet i något vi gör, något vi gillar i oss själva. Vi är inte en intresseklubb, vi är inte en åsiktsgemenskap. Vi är en kyrka som grundas i korset, i korsets händelse. Så evangeliet kommer aldrig vara någonting vi kontrollerar, det kommer aldrig vara någonting vi äger eller har greppat. Utan Jesus Kristus, han har överraskat oss alla med sin frälsning. Och det här skapar en ödmjukhet, det bör forma en ödmjukhet i oss. Det passar sig inte en kristen att vara stolt eller högmodig eller någonting annat sånt, skrytsam, arrogant. Och så skriver Paulus: inte många av er var visa på världens sätt. Och tänk på det här, vad det betyder. Att kyrkan får aldrig bli en intellektuell elit. Alltså inför korset så måste både intelligenta och dumbommar lägga ner det de vet, sin kunskap, för att ta emot den här hemliga, överraskande visheten ifrån Gud. Och Paulus talar utifrån egen erfarenhet, för han var välutbildad. Han var skolad många år. Han visste mycket om Gud. Men i mötet med Kristus, den korsfäste Kristus och den uppståndne Kristus, så måste allt det där falla till backen. Det måste underordnas Guds hemliga vishet. Guds fördolda vishet som uppenbarats i Kristus på korset. Och tänker för oss som kyrka att om vårt tal är så högtravat att inte enkla, obildade människor kan ta det till sig, då har vi misslyckats. Alltså Bibeln är skriven på vardaglig grekiska, koinegrekiska. Det tog ett tag innan forskare förstod vad det var för typ av grekiska. Man tänkte att det var någon andlig, liksom avancerad grekiska, och så hittar man till slut liksom inköpslistor och annat så här vardagliga texter, och så inser man att det här är Bibelns språk. Det är skrivet på vardaglig grekiska. Och jag tänker mig att om Jesus skulle vandra på jorden idag, så kanske han i Sverige mycket väl hade talat orten svenska. Det kanske provocerar någon att höra det. Men jag tror inte att Bibeln, om den skrevs idag på svenska, hade inte varit skriven liksom av Svenska Akademins akademiker. Det hade inte varit den typen av språk. För mig är det här lite rannsakande, för jag tycker om ord, och det kan man göra. Jag tycker om språk. Paulus fortsätter: inte många var mäktiga, inte många förnäma. Alltså kyrkan får inte heller bli en klubb för de som har makt och pengar i samhället, utan jag älskar att gå förbi vårt café här varje vardag när jag ska till mitt kontor här i kyrkan. För det är en påminnelse om att det viktigaste jag gör i mitt jobb, det kommer aldrig handla om liksom kvittoredovisningar och representation i frikyrkomöten. Utan det viktigaste jag gör kommer alltid handla om människor, människor i den här staden. Det är de vi som kyrka finns till för.
Och jag tänker en fråga för oss, viktig att ställa, är det här: blir vi lika glada över alla som kommer hit och sätter sig i våra kyrkobänkar? Blir vi lika glada för Bengt, 73 år, alkoholiserad, som typ Benjamin Ingrosso? Är det lika mycket värt för oss? Så hur gör vi då? Hur gör vi för att bli en inkluderande församling? Jag har bara en uppmaning till oss, och det är någonting som jag tycker att vi redan gör väldigt bra. Äter mat. Vi äter mat förstås. Det är klart vi äter mat. Jesus åt massa mat, och han åt mat med människor som man inte förväntade sig att han skulle äta tillsammans med. Alltså jag skulle vilja påstå till och med att det vore omöjligt för oss att uppfylla det här målet, det här kulturvärderingen som vi har i församlingen om att vara en välkomnande, inkluderande och varm gemenskap. Vad är det vi säger? Tillsammans med värme. Jag tror att det är omöjligt om vi inte äter mat. Ja, men faktiskt. Och jag blir så stolt över många av er här inne när jag tittar ut över er, för jag vet att många av er är så duktiga på det här. Vid många tillfällen har jag berört den här våren över den gästvänlighet som jag ser i församlingen, den generositet jag ser i församlingen, att bjuda in varandra, att se varandra. Men vi är fortfarande en ganska relativt homogen grupp människor, medelklass, Svenssons ofta, här i Korskyrkan. Och jag tänker att det kommer vi inte vara länge till. Därför att det är inte så Stockholm ser ut. Utan Stockholm är en stad med väldigt mycket spänningar. Det är en stad där klyftorna har ökat enormt mycket. Och det är en stad där faktiskt i princip varje nationalitet på jorden finns representerad i den här staden. Det är inte helt sjukt. Jag hörde någon gång för ett tag sedan att det är alla förutom en nationalitet. Jag vet inte om det fortfarande stämmer. Men att det är typ någon önation någonstans i Stilla havet som inte finns. Men resten av alla nationer i världen finns representerade i den här staden. Vilken mångfald. Men det är klart att det ställer krav på oss. Det är prövande för oss. Det finns spänningar. Men Korint, som staden som Paulus skriver till, det var ju också en stad med stora spänningar. Och vi märker det att den här församlingen levde mitt i de spänningarna och hade svårt att hantera det. Vi läser längre fram i första Korintierbrevet, när vi kommer till kapitel 11. Så skäller Paulus ut församlingen rejält. För då visar det sig att när de firar gudstjänster, de kommer för att äta tillsammans och dela nattvardens måltid tillsammans. Det var ju liksom en riktig måltid på den här tiden. Alltså där man åt mat och inte bara ett oblat. Då hade liksom de rika satt sig för sig och ätit, frossat i mat och druckit sig berusade på vinet. Medan de fattiga satt för sig, hungriga, inte tillräckligt med mat för att kunna äta sig mätta. Och Paulus blir så upprörd att han säger att det är bättre att ni inte samlas alls om ni ska hålla på så här. Det är en skam. Det är en skam att ni håller på det här sättet. Det är ovärdigt sätt att fira nattvarden på, säger Paulus. Varför? Jo, men för att vi är ett. Vi är en kropp. Och de svagare delarna i kroppen ska vi ge så mycket mer ära, skriver han till och med i det här brevet. Hur ser det ut? Om vi går tillbaka till det här kapitlet som vi läste i början, så skriver Paulus på slutet där att vi, tack vare Gud, är i Kristus Jesus. För oss har han blivit vishet från Gud, rättfärdighet, helgelse och återlösning. Och det här är en nyckelterm. Alltså nu är vi, fastän många, ett i Kristus Jesus. Och den här termen i Kristus som Paulus använder så ofta, den återkommer ju i den här texten som Sofia läste i början av gudstjänsten från Galaterbrevet. Och där använder han också den här bilden av att vi får bli iklädda oss. Vi får iklä oss i Kristus. Alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Alla ni som blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Här är inte jude eller grek, slav eller fri, man och kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Och om ni tillhör Kristus är ni avkomlingar till Abraham, arvingar efter löftet.
Jag brukar alltid läsa den här texten när jag har dopsamtal här i kyrkan. Och jag hade ett sånt samtal den här veckan. Och det är lika starkt för mig varje gång att få se en människa i ögonen. Liksom, och en människa som är väldigt olik mig säkert på många, många sätt. Och kunna säga de här orden att nu, genom dopet, så blir vi ett i Kristus. Och du blir ett med en liksom världsvid gemenskap av människor som också har förenats med Kristus i dopet. Och vad är Paulus skriver? Jo, men nu är inte någon längre jud eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är vi ett. Alltså de här olikheterna som i antiken var helt avgörande för vilket liv du skulle leva. Nu säger Paulus, vet du vad? I Kristus så är de här tre uppräkningarna av olikheter, de spelar inte längre roll i Kristus. Kanske är det till och med så att det här är ett svar av Paulus på en vanlig judisk morgonbön. Där man bad så här. Välsignade han som inte gjorde mig till hedning. Välsignade han som inte gjorde mig till slav. Välsignade han som inte gjorde mig till kvinna. Det är den tiden som Paulus skriver det här in i. Och det är en kraftfull bekännelse om att vi är alla ett. Och ändå så utraderas inte våra olikheter, vill jag också säga. Alltså mångfalden kommer alltid bestå i Guds rike. När vi läser från Uppenbarelseboken till exempel. Jag hinner inte lägga ut någon teologi riktigt kring det här. Ni får komma på mitt bibelstudium om himlen. Den 2 juni tror jag det är. En söndag här. Men då står det så här i Uppenbarelseboken kapitel 7, yes, vers 9. Därefter såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folk och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och inför lammet, klädda i vita kläder och med palmblad i sina händer. Alltså Johannes får se en stor skara i den här himmelska visionen. Och det är en skara där inte nationaliteter och språk och folkgrupper har utraderats. Utan de står enade tillsammans inför Gud. Vet du, jag har goda skäl att tro, och vi har goda skäl att tro, att i himlen så kommer inte salsa, dans, cricket eller kroppkakor att deras ut. Utan det som är unikt för varje kultur, det som är gott ifrån varje kultur, det kommer bestå domen. Det kommer bestå inför Gud. För Gud firar mångfald. Kolla bara ut i skapelsen. Kolla nu ut i våren. Liksom. Se alla vårtecken här ute. Vilken mångfald Gud skapar. Gud älskar det. Han hade kunnat skapa en fink. Men han skapar massa finkar. Varför då, kan man undra. Det är någonting i Guds natur som älskar det här. Och jag ska avsluta så lovsångsteamet kan komma upp. Men det här är mitt enkla budskap den här förmiddagen. Att inför Gud, som vi läste här i det sista bibelordet jag läste, att inför lammet, det slaktade lammet, Kristus, så är vi alla likvärdiga. Vi har alla samma ställning. Vi kommer inte hela, inte perfekta, inte oskyldiga, lika mycket i behov av nåd. Men vi kommer också inför korset lika älskade av Gudfadern som har valt att inkludera oss i sin familj. Som har valt att göra oss till ett, en brokig skara, en brusten skara. Inte många av oss var förnäma, inte många av oss var visa. Inte många av oss var kvalificerade. Men inför korset får vi falla ner, vi får ge upp vårt eget och ta emot hans nåd in i våra liv. Och det skapar ett ödmjukt förhållningssätt gentemot andra människor. Ett öppet hjärta gentemot andra människor. Jesus säger, mitt hus har många rum och du har en plats här. Du är på rätt plats idag. Om du känner dig svag, om du känner dig bruten, om du känner dig utanför. Vet du vad, du är på rätt plats idag. Du är menad att vara här. Vi behöver dig. Och vi ska strax gå in i bön tillsammans och det finns möjlighet att ta emot förbön. Och kanske kan du få komma inför korset på ett nytt sätt den här förmiddagen. Vi har ett kors här och där kan man få böja knä som en handling i bönen om man vill så. Och säga, vet du Jesus, jag ger upp
min föreställning om vad det är att vara människa, att vara kristen. Jag ger upp min egen vishet, jag ger upp min egen kraft för att ta emot din kraft, din vishet i Jesus Kristus. Vi ber. Tack Herre för nåden som du har räckt ut till oss. Tack att det inte beror på oss, på vår vishet, våra handlingar. Någonting som vi kan prestera. Du har välkomnat oss in i din öppna famn, Herre. Hjälp oss som kyrka och som gemenskap att vara centrerade kring korset. Låt det få vara där vi hämtar vår identitet, vår kraft, vår vishet. Kom helige Ande. Amen. Jag längtar efter mer av din helighet. Rör vid mig, möt mig Gud. Jag längtar att få se dig i din härlighet. Vandla mig som du.
av din helighet. Rör vid mig, möt mig Gud. Jag längtar att få se dig i din härlighet. Så kom och fyll rummet. Herre, vi tackar dig för att du inte gör skillnad på människor. Vi tackar dig för att du inkluderar alla in i din familj, i din gemenskap. Jag ber att vi får lära oss att se på varandra på sättet som du ser oss på. Att se varandra som Guds skapelser. Som vackra kärl som du som krukmaker har format. Och att alla är vi olika, men vi har alla ett syfte och alla en plats för att du har skapat oss. Så jag ber Gud att vi får sprida det värdet i varandra. Att hjälpa, att lyfta upp varandra. Att bjuda in varandra, att äta måltider tillsammans. Och vi ber Gud att det här ordet som Oliver har delat med oss får påverka vår vardag. Att det som du säger i ditt ord får påverka oss och forma oss. Tack Gud för att du hela tiden ger oss nya chanser också i det som vi misslyckas med. Att vi är inte färdiga heller. Vi behöver fortfarande vägledas och formas och växa. Och du vägleder oss i det Gud. Vi tackar dig för det. Tack Herre. Vi ber alltid före gudstjänsten för att lyssna in om Gud vill säga någonting särskilt till någon särskild person idag eller till oss som församling. Och några saker som nämndes var både bilden av Gud som en far och på något sätt vårt ständiga beroende av honom. Att vi är som barn, vi knäpper jackan fel, vi skrapar våra ben och får taggar i oss och Gud vill omsluta oss i det. Han vill verkligen hela oss också och vill uppmuntra till förbön. Det finns en stor anledning varför vi har förbön i vår församling, för att vi behöver Gud och vi får hjälpa varandra att komma till honom. En annan sak som vi tog upp var en vers från 2 Timoteus 1:6. Därför påminner jag dig, låt Guds nådegåva flamma upp igen. Det som finns i dig genom min handpåläggning. Och vi tror att det kanske är någon särskild som behöver det här. Att få påminnas om det som Gud har kallat dig till. Att få låta den gåvan få flamma upp igen. Att inte känna att du inte kan det eller det är ingen idé. Utan Gud vill använda dig. Så gå till förbön om du blir berörd av det här. Vi tror också att det finns någon man här inne som kanske har länge funderat på om de ska gå med här eller inte och har varit med en lång tid i församlingen men inte tagit ett beslut att verkligen gå med. Och att det handlar om en del åsiktsskillnader, en del saker som de inte håller med om. Och precis som Oliver predikade, det här är inte en åsiktsgemenskap, utan det som är gemensamt för oss är korset. Att vi samlas vid korset. Vi har alla vår brustenhet. Och en uppmaning att våga ändå ta ett steg, att inte gå miste om det som det goda i gemenskapen. Betyder inte att du måste hålla med om allt. Vi tror också att någon har ont i sina fötter. Och att den smärtan har tagit ditt fokus, stört dig från att också göra det som Gud vill använda dig till. Och vi tror att Gud vill hela dig och dina fötter och också bara förlösa dig i att kunna leva för Gud mer helhjärtat. Och en sista var att vi tror någon kanske har förvirrade drömmar och mycket symbolik som gör dig förvirrad, och Gud vill ge dig klarhet i det, tror vi. Och hjälpa dig förstå vad det här handlar om. Vi avslutar gudstjänsten online och vi tackar dem som har varit med, för dig att du har varit med vår gudstjänst. Och Gud välsigne dig.
Thank you.